Ja, välkommen till video nummer 2 om funktioner och samband. Jag tänkte att vi skulle öva lite grann på att sätta in värden i funktioner i den här videon. Och jag har byggt upp ett exempel här. Koldioxidutsläpp, om man flyger med flygplan så släpper flygplan ut koldioxid och andra saker upp i luften. Och det bidrar till växthuseffekten. Växthuseffekten är bra, men om den skenar, vilket den är på väg att göra eller håller på just nu, så är det inte så bra, för då blir det varmt och vi får klimatförändringar. Du har förmodligen hört talas om det där. Om man flyger med flyg så bidrar man med koldioxidutsläpp, eller egentligen koldioxidekvivalenter, enligt en formel som ser ut så här. En funktion som ser ut så här. Nu ska vi se. Y av x är lika med 1 genom 450 gånger x plus 1 genom 35. Och här är då y utsläpp i ton, koldioxidutsläpp i ton är egentligen då koldioxidekvivalent, om man vill vara noga med det. Och x är flygsträckan i mil. Okej, så här har vi en funktion som ger oss koldioxidutsläpp om vi matar in flygsträcka i mil. Och så har vi en fråga på det här. Det är ungefär 130 mil mellan Stockholm och London. Hur mycket utsläpp ger en sån resa? Så finns det en B-uppgift här också, den ska vi kolla på strax. Okej. Då ska vi testa det. 1 genom 450 gånger x plus 1 genom 35. Hur mycket blir det om vi flyger mellan Stockholm och London? Då ska vi se. För det här. Dra ett streck så att vi skiljer det här. Vi börjar med A. Vi har att y av x är lika med 1 genom 450. Gånger x plus 1 genom 35 var det. Okej, så mycket koldioxid. Om vi vet hur långt vi flyger, x här, så kan vi räkna ut hur mycket koldioxid vi bidrar med. Och kan vi säga här, om vi flyger mellan Stockholm och London så är det tydligen 130 mil. Och x skulle vara i mil, det var ju trevligt det. Så vi kan sätta upp här att x lika med 130 mil. Och det betyder, då kan vi räkna ut vad y blir här då. Y är lika med, vi gör till och med så här då. Vi skriver y av 130, det här är bra. Det här betyder att man sätter x lika med 130 när man skriver på det här viset. Y av 130. Och då ska vi byta ut x mot 130 på alla ställen där det dyker upp. Det är bara ett ställe, så det är ganska snabbt gjort. 1 genom 450 gånger 130 plus 1 genom 35. 35, där har vi den. Lika med, och nu är det dags för mina räknare, för det här tänker jag inte ta huvudet i alla fall. Här har vi den. 1 delat med 450, det blir så mycket, gånger 130 lika med så mycket. Okej. Det här skulle jag ju vilja spara i minnet, men jag har någonting i internet, så jag tömmer det och sen lägger jag in det i minnet där. Bra. Och sen tar vi 1 delat med 35. Det blir så mycket, så lägger jag till det i minnet också. Vi hade 0,222 någonting som jag inte såg fel. Lägger på den där. Då ska vi se, vad har minnet? 0,317 ungefär. Så många ton. Okej. Ska vi se. Vi sätter den här till ungefär. Istället. 0,317. 0,317. Och det här är ton vi har. Okej, och vi har 130 mil, vi kan gissa att det här är ganska mellan exakt 130 mil, kanske 132 eller jag vet inte. Så två gällande siffror känns rimligt att använda här. Så det här kan vi avrunda till, säg 0,32. Ungefär, jag menar det här på en häft. Right. Då har vi fått ett svar. Vi har en formel för att räkna ut koldioxidutsläpp från flygresor. Om vi matar in flygsträckan. Vi har flygsträckan, så matar vi in den och får vi ut
ett värde på hur mycket koldioxid vi släpper ut. Så vi har på sätt och vis förvandlat den här funktionen nu till en ekvation eller någonting. När vi har ett värde på x som vi stoppar in, då har vi bara en obekant, den här y-gren, så vi får ut ett värde. Men kanske lite överdrivet att kalla för en ekvation. Skriv ett svar på det. Svar. Skriv alltid svar, det är bra. Om frågan är skriven i text så ska du skriva svar i text. Det är en bra tumregel. En resa. Flygning egentligen då, Stockholm-London. STHLM. Jag förkortar lite. London. Ger. Eller bidrar med. Cirka 0,32 ton koldioxid. Och igen, det är inte bara koldioxid, det är andra saker. Och sen är det faktorer som gör att det blir starkare påverkan för högt upp i luften och sånt här. Men koldioxid ekvivalent, jag sätter igen en sån här liten asterisk här. Okej. Okay. Då, så kan man använda funktioner. Vi har ett invärde så här, i det här fallet 130 mil, och så kan vi räkna ut vad utvärdet blir på den här funktionen. Ska vi kolla in B-uppgiften här. Den säger att klimatmässigt så är det hållbart om vi släpper ut ungefär 2 ton koldioxid per person och år. Igen, det här är koldioxidekvivalenter. Hur lång resa motsvarar det? Okej, okay, så om vi skulle ta all den koldioxid vi får släppa ut för att det ska vara hållbart, släpper ut om det är en enda flygresa, hur långt kan vi flyga då? Det är inte helt dum uppgift kanske, jag är lite nöjd med B. Nu ska vi se. Och vi har fortfarande att y av x är det här, när det här beskriver sambandet. Och i det här fallet så vet vi, eller så vill vi kolla hur lång sträcka vi får om vi släpper ut 2 ton koldioxid. Så testar vi att sätta här att y av x är lika med 2. Vi vill att koldioxidutsläppet ska vara 2, så ser vi vad x blir. Det här betyder att 2 är lika med det här uttrycket här nu. 1 genom 450. Gånger x, 1 genom 450, gånger x, plus 1 genom 35. Jag är inte 100 säker på att det är faktiskt 2 ton som gäller, det kan vara lite lägre också. Det kan vara 1,5 eller sånt. Okej, okay. Här har vi då tagit funktionen, stoppat in ett y-värde istället. Vi anger ett y-värde som vi vill ha. Och så ska vi se vad vi får för x-värde. Och här har vi verkligen fått en ekvation av det. 2 lika med 1 genom någonting gånger x plus någonting annat. Ska vi se vad x blir av det här då. Okej, okay. Om 2 är lika med det här. Jag vill bli av med den där. För att bli av med den. Här har vi plus någonting. Då tänker jag ta bort det. Ta bort ett plus. Det betyder att ta minus 1 genom 35. Den sidan. Jag tar minus 1 genom 35 här också. Okej, okay, då har vi 2 minus 1 genom 35 lika med 150. 1 genom 450, förlåt, jag kan inte läsa vad jag skriver själv. Gånger x. Nu har jag skrivit allting med gult, det var slarvigt. Låt mig göra om det och skriva med vitt. 2 minus 1 genom 35 är lika med 1 genom 450 gånger x. Okej, okay. Jag vill ha reda på vad x är, så jag vill bli av med den här och ta bort den. Det här är delat med. Det här är samma sak som x delat med 450. För att få bort dela med så måste jag multiplicera. Så jag multiplicerar med 450 på den sidan. Och på den här sidan här får jag faktiskt sätta en parentes runt. Så jag ser till att jag multiplicerar båda de här grejerna. Det är hela vänsterledet jag vill ta gånger 450. För jag tar hela högerledet gånger 450. Ja, vad får jag då då? 2 gånger 450, det är 900.
2 gånger, eller 450 gånger 1 gånger 35, det vet inte jag vad det blir. Vi får se. 450 delat med 35. Lika med x. Okej. Okay. Och det här betyder då att x är lika med, du kan sätta sådana här ekvivalenspilar här. De här ekvivalenspilarna betyder att om det här är sant så är det här sant och tvärtom. Samma sak, om det är sant så är det sant och tvärtom. Om man har sådana ekvivalenspilar så är man glad, för då kan man gå både fram och tillbaka till sitt resonemang här. Okej, okay, x är lika med, du vet vi kommer nog behöva en, du, nu blev det konstiga grejer här. Där. Kommer nog behöva sätta en ungefär lika med, ska jag försöka räkna ut vad det blir då. Ta min miniräknare. Tömmer minnet på den. 450 delat med 35 blir 12, någonting. 12,86 kanske då. Okej, okay, så vi har ungefär då 900 minus 12,86. Och det här i sin tur ungefär lika med, om vi avrundar lite här, säger att det här är 13 kanske då. 883. 87 blir det förresten. Okej, okay. Så om x är 887 så kommer y bli ungefär 900. Nej, ungefär 2, förlåt. 2, det är det vi är ute efter. Det skulle man kunna testa och sätta in här och kolla. Varför inte göra det faktiskt? 887. Och det är inte så konstigt det här förresten. Vi kan stanna här. Om vi tar 887, det är nästan 900. 900 delat med 450, det är 2. Men vi har nästan 900, så det blir nästan 2. Så lägger vi till någonting väldigt litet här. 1 igen 39, så då blir det 2. Typ. Det här verkar rimligt. Okej, okay. Då kan vi skriva ett svar på det också. Jag gör en gult svar. Svar. 2 ton CO2, koldioxid kan man skriva CO2 så här, motsvarar 1 flygning på cirka 800, vi kan faktiskt kalla det 890 mil. Två gällande siffror verkar rimligt i det här fallet. Jag menar 887 mil. De där 7 sista milen är inte viktiga i sammanhanget ändå. Där! Så, och då kan man fråga sig hur långt det är då. Och jag vet faktiskt inte, jag har inte koll på det, men det sägs att om man flyger till Thailand och tillbaka så har man gjort av med hela sin koldioxidförbrukning för året och kanske lite till. Då går det åt koldioxid, liksom man bidrar till koldioxidutsläpp när man äter eller när man åker buss eller köper kläder eller vad man nu gör för någonting. Allt man konsumerar som man producerar någonstans bidrar till koldioxidutsläpp i princip. Så kan det vara, det kan man ju fundera över. Jag gillar miljön. Okej, okay, så vad har vi gjort i den här videon? Vi har tagit en funktion, y av x, i det här fallet beskriver koldioxidutsläpp. Så har vi satt in ett x-värde, 130 mil här, så har vi fått ut ett y-värde. Och så har vi gjort motsatsen också, det är inte alltid möjligt, men i det här fallet så var det möjligt. Att vi har satt ett y-värde, det här utvärdet på funktionen, och så kollar vi vilket x-värde som ger det utvärdet. Och det var det. Hoppas det här var lite upplysande om hur man kan använda funktioner. Vi ska kolla lite mer på sånt i nästa video också. Vi ses där. Hej!